6.2.10, anche Definitionsmengen werden Mengen til Funktionen, i er like med f av x, så Definitionsmengen pratar vi om x-verde, verdemengd pratar vi om y-verde. Så x-verde som er tillåtna, så har vi x. Ser ni att x är från 1 till 4. Så större eller lika med 1, men mindre än lika med 4. Det är y-fil som ni ser här. En y-fil, så det ingår 1 och 4 i lösningen. Värdemängd, så är det y som vi har sagt, det minsta först, och det är 2, större eller lika med 2, men mindre eller lika med